Kul att vara tillbaka, kul att känna på bollen och sen var det ett väldigt fint välkomnande från supporterna. Så att det känns som vi startar igång den här säsongen tillsammans. Ja, över 100 personer här. Vad säger du om det stödet? Ja, jättekul. Det kändes nästan som det var ännu fler. Och sen fint med bengalerna också som lyste på bra i mörkret. Vad har du för förhoppningar och förväntningar inför den här säsongen? Nu är det ju ganska tidigt så att man har väl inte riktigt börjat tänka på speciella mål så där, men det känns som att vi är en hungrig trupp i år. Så att lite tidigt att säga, men vi känns säkert hungriga. Till sist då, hur går det med tanden här? Den skulle ju varit inne för länge sedan, men han ser glipan fortfarande. Ja, men jag vet inte, det kanske blir min USP som spelare att köra utan tand hela karriären. Nej, jag skulle... Nu vet jag faktiskt inte nästa tandläkartid där, men... De har väl inte kommit så långt här, känns det som, här. Nej, på precis. 2 år eller vad det är. Men hoppas att jag kanske kan spela premiären med fina tänder i alla fall. Det återstår att se. Man kan väl säga att första träningen kan vara på många olika sätt. Men det som vi tycker var bra var att det var intensitet, ett engagemang. Kanske konstigt om man inte var engagerad första träningen. Vad fan man vet aldrig. Det var bra. Väldigt mycket folk här också, över 100 personer som inte har varit förut i Sirius. Vad säger du om det? Nej, men då som Theo sa till vår nya spelare, så här varje träning i Sirius. Så att, jag vet att supportarna har förväntningar på oss, men vi har ju ännu högre förväntningar på supportarna efter förra säsongen då de var fantastiska. Så, att, så här får det vara varje träning då. Ja. Vad tycker du man kan förvänta sig av er då den här säsongen? Det är klart att vi går inte in i en säsong och tänker att vi inte ska vara bättre än förra säsongen. Det var saker som jag tycker vi gjorde riktigt, riktigt bra förra säsongen. Men det var saker som jag tycker att vi brast i. Och, vi hoppas kunna korrigera det. Om vi tänker rent spelmässigt så är det ju liksom att intensiva, det är ju ett ord som kan betyda väldigt många saker. Men jag kände att förra året, att vi inte riktigt förflyttade oss så snabbt som de bästa lagen, och det kan du göra med boll och du kan göra det utan boll, och det är en sån sak som vi vill förbättra, och vi hoppas att vi har också plockat hit spelare som kommer leva upp till det, och sen att vi på träningarna kan ha en större intensitet i dueller, i pressviljan, men också att attackera ytor. Långt svar, va? Men vi ska vara bättre än förra året. Sen vill ju de andra lagen det också, så att, vi får se vilka som gör det bästa jobbet här under vintern. Uppdatering också, skador och sådär. Några som inte körde fullt idag, några som inte var här. Hur är läget? Ja, men vi tar det lite försiktigt. André har ju sitt knä som han är inte tillbaka förrän till sommaren. Och sen Sam, så är vi lite försiktiga och tycker att vi fick igång han bra förra året. Så vi försöker göra något liknande där vi stegar in han i fotboll. Råp kommer successivt gå in i fotboll. Teba och Stål. Ja, men precis. Adam har ju varit borta ett tag, så vi är lite försiktiga med honom. Kommer också stega in honom. Keba. Också lite säkerhet. Det finns liksom, hela träningen var någon form av stegring. Det var inte så att vi blåser ut allt vi hade, utan vi kommer öka den belastningen och spelare kommer komma in i träningen allt eftersom. Jo, den var bra. Det är lite segt i en början, för det var ett tag sedan, känns det som, under semester. Men det är skönt att komma igång. Hur var det att komma in med laget och sådär? Jo, det var bra. Det är ett skönt gäng och snälla killar, så de har fått välkomna på ett bra sätt. Berätta lite om beslutet här att lämna Varberg och komma till Sirius. Det är väl ganska mycket som spelade in. Då att Sirius har varit i Allsvenskan ett tag. De har mer rutin. Gillar deras fotboll, sättet de spelar på. De försöker. Och sen kändes det bara bra. De har mer magkänsla. Var ser du dig i det här systemet som Sirius har spelat de senaste åren, skulle du säga? Mittfältet. Det är väl det. Sen spelar inte så stor roll vart, men mittfältet.
Vad har du för förväntningar på säsongen? Det ska bli intressant. Jag har inte så jättemycket förväntningar på det. Bara att köra på och ge alla andra lag en match. Yeah, it was really good. I like it 100%. Yeah, it's good. What expectations do you have of this year? Like I said, this is my job. I have no other job. So like I'm giving it all I have, like 100%. So like I expect like this year to be more better than last year. Yes. What do you say about your last year, your first in Allsvenskan? Yeah, it was much of an experience to me. Like I learned a lot out of it. So like the mistake I made last year, you know, I'm learning from it now this year. So I just hope I give up this year. So more goals we can expect from you. Of course. Yes. Yeah. Looking towards that. I also heard there was a problem with your new apartment and John Junior forgetting something. Can you tell us about that? That's really... Yeah, of course, you forgot the keys in Nigeria. But I got the keys now, so it's okay.